Välkomna tillbaka till en ny video. Nu är vi i stort sett redo att fira jul. Det är stort sett färdigt här nere. Julgranen är på plats. Vi har massor juldekoration. Tomtar, snögubbar, lyktor. Nej, det är kaos. Som ni ser så har vi ju då fått bryta bort golvet. Vi har försökt och försökt och försökt och försökt fixa golvet, men det blev bara värre och värre och värre. Så vi behövde bryta bort allt golv och beställa nytt golv. Så ni ska få se en liten film när 8 personer typ i 2 dagar på att försöka få bort det här jävla skiten. Här har vi fått ett nytt golv. Problemet är ju att det här är trärent. Så vi kommer behöva betsa det här själva. Eller inte själva, vi har faktiskt hittat ett jävla proffs i Stockholm som ska komma och göra det här. Så här vaskar man lite över 200 000. Varför köpa ett golv när du kan köpa 2 hela uppsättningar golv? Så vi håller på att lägga det här. Det har kommit en bit här. Det lossnade lite marmorplattor också. Nej. Jo, så vi fick flytta upp det. De undrar vad du har gjort med ditt hår där bak. Det var många som skrev det i förra vloggen. Nej, gjorde du? Ja. Stressfläcken. En jävla stressfläck. Ja, det tog mycket jobb där i början av året. Ja, så här har vi börjat lägga golvet. Det var så där golvet såg ut innan det betsas. Ja. Så vi fick det rent från fabrik. För skulle de betsa det så tar det 3 veckor innan vi hade fått det. Och då är julen vart över. Nej, så det känns ändå som att vi kan bli färdiga, men julen närmar sig också jävligt snabbt. Idag är det den 7:e. Men innan jag berättar vad vi ska göra idag så ska du och jag gå och göra en grej. Vad ska vi göra nu? Kom. Nej, inga jävla grejer nu. Ställer vi mig här och så ska vi vända kameran. I förra vloggen var det många som frågade varför jag inte sa att du var bakom kameran. Det gjorde du inte, du glömde bort det. Nej, det gjorde jag inte. Det finns faktiskt ett klipp här från förra vloggen som vi ska lägga in som du av någon anledning faktiskt klippte bort. Ja. Och du ser ju fortfarande likadan ut. Ja. Alltså nej, jag ser som en gubbjävel, det där, jag ser så jävla, nej jag kan inte, så här kan jag inte gå runt, det är där, därför jag klippte bort det. Jag hade gissat att du var 42. Ja, 42 typ. Ja, men det växer tillbaka sen. Nej, så jag sa faktiskt att Rasmus var bakom kameran, och nu kan jag säga det igen, Rasmus är bakom kameran. Hello everyone! Och här slickar Fredrik Lisse. Jajamän. Han gör de mest sensuella penseldragen som egentligen existerar. Vi gör det. Kan du få se en då? Så lägger jag på lite snygg, sexy musik. Kör. Ja. Nej, hur sjukt den ser ut här så är tanken att om ungefär en vecka så ska vi julpynta hela huset. Nej, jag vet att det inte känns så, men det är så skitigt. Kolla det här. Och här är du. Med lite hår i mitten bara. Vackert. Ja. Nej, men idag ska vi faktiskt försöka pynta barnens rum i alla fall. Så John är där uppe och städer i ordning lite. Sen ska vi åka och hämta en jävla massa julpynt och sen ska vi överraska dem. För där uppe ska vi ju förhoppningsvis inte byta golv i alla fall. Det rör mig i hjärtat, ska vi ta. Ja, men det berör hjärtat när du drar det. Inte bara hjärtat kan jag säga, utan det är fler organ. Fler regioner. Ja, som blir berörda. Vinnar till lite på. Innan vi går upp och kollar om Jonna är färdig med städningen så ett snabbt stopp vid Notto-stationen. Samma smak också. Det finns bara en smak. Okay. För mig. Vill du ha Notto? Ja, tack. Och det kommer öppna. Tack. Varsågod. Tack för fan, brorsan. Där är jag. Kan vi klippa? Ja. Den här är väl också till för öppna, eller? Ja, du kan få testa den. Får jag? Ja. Där! Så jävla onödiga människor ni är. Jag kan inte snicka med. För att man jobbar så bra. Smakar konstigt så är det inte gift i dem. Skål. Vad fan är det här? Skål. Ska jag skära läppen av när jag dricker? Nej, nu får jag avstånd mellan mun och burk. Vart är kärringen? Hon är ju redan färdig med ställningen. Kanske hon är i det andra krabatens rum. Om hon inte är i garderoben. Garderoben? Skulle hon vara i garderoben? Ja, jag vet inte. Men vi kan kolla. Vi kollar, försäkrar du skriven.
Nej. Det var tror jag. Hon har inte garderob. Där har vi henne. Där har vi mig. Jonna, eller även kallad Ursula. Men inte det hon elaking i arhet? Jo. Ja. Hon har sett tentakler och grejer. Varför skulle jag vara som henne? Det känns, alltså Helga eller Ursula hade jag gissat om jag inte kände dig att du hette om du kom fram till mig. Okej. Okay. Visst ser hon ut lite som Helga? Du hade passat bra i vikingar. Är det för att jag är helig? Nej, för att du hade passat så jävla bra i vikingarhjälm och yxa. Han börjar bli så jävla gammal alltså. Alltså hans kondition är ju helt över. Han har fått från dig. Nej, han har en gång i tiden haft bra kondition. Måste vi ha släpkärra? Ja. Tar vi med allt julpynt så att det finns här? Ja, men alltså, vet du hur mycket julpynt det är? Fast vi har ju bärgel. Nej, vi har, det har ni inte. Det har ni inte. Har vi inte bärgel? Det har ni inte. Är du säker? Ja, oh, jag... Det känns som jag bär bärgel. Ganska... Det ser ut som en bärgel. Det är ganska hundra på att ni inte har någon bärgel. Alltså, det känns som... Nej! Hade Rasmus inte hållit en kamera så hade det sett ut som en flyttgubbe. Mm. Gubba eller vad? Nej, inte hålla på att spotta en massa nocco här. I natt så försvann den kebabtallrik från soppåsen som låg på golvet. Och nu kände jag lite här i din päls så var det lite kladdigt. Kan det vara så att den här kebabtallriken åts utav dig när jag låg och sov? Hallå, jag pratar med dig. Ingen. Han ser skyldig. Hallå. Han ser väldigt skyldig. Hallå. Har du ätit upp den? Mm, jag förstod det. Och vem var idioten som ställde den så att han kunde nå den där? Ja, det var Rasmus. Det var jag. Det var Rasmus. Fattar mig. Varför har du ersättning där? För att jag ska ta med den och diska den sen. Martin, dig. Lite julfilling till dig, clementin. Ja. Lite mjuk. Är det något i? Ja, en clementin. Nej. Ska du inte äta den? Nej. Det här är ändå lite skill, den är helt tom. Man ska ta med en nocco till kanske. Gissa hur många noccoburkar vi har i bilen. Finns ett rätt svar? 17. Den gills inte. Här har du en så kan vi få se vem som får hjärtklappning först. Tack. Det är ändå kul. Men vi har druckit så jävla mycket läsk. Sjukt. Ingen jävla ordning. Skojar du eller? Vad i helvete? Två stycken åpnade, de kommer jag fan kasta ändå. Och alltså alla är typ halvfulla. Oj, men hur många var det nu? 3, 4, 11. 15. Vänta. Då pekar jag till en Kalle istället. Just det här bara. 15. Kolla, vänta, han håller igen. 16. 16. Ja, du behöver en till. En till så hade jag rätt. Och ja, jag har en i fickan. Har du? Hallå, jag har en i fickan. Fast den är inte i bilen. Jo, nu. Men den har vi ju redan räknat. 17. Ja, nu är den i bilen. Oh my god, vad sjukt. Vinner man något eller vad händer? Ja, var det något eller? Tack. Fick du en Kalle så? Tack. Har du frusit fast? Om jag sätter mig på knä så lägger vinden i mina kalsonger. Vill du verkligen göra det? Så gärna vill jag ändå fira jul att jag faktiskt känner att en pungkula kan jag offra. Liksom. Det är väldigt, väldigt kallt. Har den frusit fast? Ja. Du är stark. Det ska jag göra. Sätt dig på knä och så lägger du hänglåset i kalsongerna så att det är andra som ska ta på mig. Oj, snyggt. Var du kåt va? Nej, inte direkt. När jag visar hur man hanterar en riktig jävla släpkärna där. Du tog bort låset, vet du inte hur man gör för att sätta dit den? Ja men du såg ju jag bara... Ja men vet du hur man gör för att sätta dit den? Nej men jag såg ju hur fingerfärdig jag var. Ja men vet du hur man gör nu? Ja. Nej, jag vet.
måste få dig. Finns det något bättre än att vara? Att bära. Ja, vid ditt förråd. Ja. Alltså det är så jävla underbart det här med förråd alltså. Kan förråd vara liksom årets julklapp? Ge bort ett förråd till någon. Oh my god, jag önskar mig till förråd igen. Ja! Jag var så här när jag fick kissa på mig. Alltså på riktigt, jag var så här nära. Vad gör du? Längst in. Den högen? Ja. Alltså, jag väntar bilen. Fan, ja, vadå, vad fan? Det är du som har shoppat massa. Här sticker det ut något också. Det är julgranen. Ja, men... Ja, men jag säger ju det. Nej, nej. Nej, men vad ska jag göra då? Inte hålla på och putta. Ja, men jag tar mina, vet du, Inspector Gadget armar och sen nej, kör upp där. Nej, vet du vad du kan göra? Du kan fråga, är det här någonting ömtåligt innan jag flyttar med här? Jag tänkte ställa mig på det där bordet och försöka ta ner dem. Ja, det är svintungt, men varsågod. Ja, men vad ska vi göra då? Ja, jag vet inte, vad är din idé? Och då min idé? Det är väl fan ingen idé? Alla julpyntar väl, eller? Fan, vilken bra idé jag hade. Låt oss göra någonting ingen annan har gjort. Vi julpyntar i år. Det kommer ju vara det enda som jag gör nu. Ta bara det som ska till ungarna då. Käften! Jaha, nej okej, ta allt! Julkulorna kanske inte... Julkulorna kanske inte behöver. Nej, jag vill inte ha din åsikt nu. Det är inte min åsikt, det är bara jättesnällt sagt så att du slipper bära ner det. Han tänkte, motherfucker. Ordentligt då. Men vad fan? Du får det. Ja, men, tycker du bära ner eller? Ja, nej. Nej. Wow, what the fuck? Ja, det här är bly alltså. Nu räcker det va? Nu räcker det. Låt att du får gå in och ta den här. Vad fan? Det var det gulligaste jag sett. Käften, Jonna. Alltså, det väger 100 kilo alltså. Ja, bra att placera till julgrejerna som behövs varje år. Längst in. Ja, men längst in. Vadå ska... Nej, vad fan gör du? Lite sönder. Vad fan gör du? Oh my god, jag vill inte se det här. Du tycker att det där är en bra packning? Ja, ganska. Du tycker inte att det var bättre att ställa typ två såna här lådor under? Käften. Eller vill du gå flera gånger? Nej, men du kör väl det där på den? Men jag kan inte bära upp det där! Nej, men alltså, är du så här trött? Så, nu rullar jag iväg. Okej, det här då? Ja, då får du ställa upp på din vagn. Du får väl be honom. Det är sjukt hur den höll. Eller? Den där höll faktiskt nästan helt. Men ja, hur tänkte det var jag som var klantig, va? Vad snabbt är din jävla snigel. Han är så jävla gentleman. Jag är så jävla bra på att backa in. Så! Det var ju trevligt. Varför så här? Jag är inte ett dugg här. Jag är kärleksfull. Nej, det är du. Jo, det är jag. Då vill jag fan inte ha din kärlek alltså. Jävla sexig du är när du kör med släp alltså. Fan, det luktar ju... Mögel.
Det luktar skitilla. Och, nu luktar det faktiskt någonting. Men det är ju sopporna eller containerna i hamnen. Det är jättelångt ut. Ja, men jag har läst det. Jag har en ganska smart idé. Vänta. Vi tar in hela släpet. Ja. Hämta arbetarna. Jocke, hämta arbetarna. Jag tycker så jävla synd om dem. Nej. Det är så de målar. Dag som natt. Fredrik, han har inte ens träffat sina barn som han inte har. Nej. Jag träffar mina barn varje dag. Det sitter fast. Vad sitter fast? Vi behöver hjälp. Det sjuka var, jag kommer in och de bara, fan har ni julsaker? Fan, tänkte vi få bära lite? Jag bara, absolut insisterande liksom. Jag vill inte det är vara... kul att få bära lite. Ja, jag vill inte vara den som liksom tar glädjen ifrån dem. Nej, exakt. Det är nog jul. Ja, något. Alltså, det blir ju deras julklapp typ. Fan, kul grabbar. Jag har längtat efter det. Ja, jag med. Slippa från golvet en liten stund. Ja, exakt. Tänk er som en rast. Det är sjukt att de är positiva ändå. Jag hade bara, jag slutar. Och så hade jag bara kastat mig med så. Och aldrig mer kommit tillbaka. Hej, Bing! Vart var han vägen? Jag vet inte. Baby! Baby! Jag började ta telefon. Han smet. Vi ska torka av allt först och torka av alla ytor. Nu plockar det bara. Men hur ska vi hinna där? För att du ska hjälpa till. Vi hinner ändå inte. Nej, men vi får väl göra det bästa av det. Eller så väntar vi till nästa video. Och faktiskt lägger ner rejält med tid och julpyntar. Ja. För annars kommer vi behöva stressa som idioter och förmodligen ändå inte hinna. Mm. Då är det typ att precis när vi har torkat av det här och torkat av allt där inne så behöver vi öppna och kasta in så med handling. Jag tror att jag har kört en rally också för allt är trasigt typ. Bra jobbat. Nej, men vi kör en rejäl pyntning i nästa vlogg. Ja. Vilken cliffhanger. Ja, det blir en liten cliffhanger. Missa inte det. Får se hur mycket det som är trasigt här också. Ja, det är också en cliffhanger. Det vill alla se. Jag vill avsluta med att en utav er, ni får välja själva. Jag kommer att stoppa in fingret och jag knäcker till. Mm. Och så säger du när det gör ont. Mm. Men du måste ju... Ja. Nu. Gör det ont? Jätteont. Får jag stoppa in... Ja, det får du. Ja, den får ju plats där. Ja. Kör in fingret där också då, så avslutar vi med det. Aj! Jag jävla f***! Inte hårt! Jag tror jag gjorde hårdare på henne faktiskt. Vi ses i nästa video, då! Då blir det pynt. Då! Cliffhanger. Kom igen, missa inte det! Missa inte!